längst till vänster bakom startbilens vinge i det främre ledet. Här kommer Copenhagen Cup 2023. Galopp för fyra. Galopp för fyra, Isnogud Andom iväg och Per Nordström laddar rejält med sju. Önas prins in mellan nästa finns nummer fem, Zodi AMG. Han kan inte ta emot sju Önas prins som tar hand om täten. Och då har ju Per Nordström tagit ett stort steg mot en eventuell seger. Ja, värsta konkurrenten är borta. Den andra sitter i tredje invändigt. Och han själv, Göran, sitter i ledningen. Snacka om en drömstart för Nordström. Onekligen så är det täten före två, Iceland Falls. Positionen som trea på innerspår, tre Calle Crown, först i andra spår, nummer fem Zodi AMG. Och som man ser ut, nummer sju, Önas prins, som har öppnat 500 meter efter 10-8. Ja, det är en lugn indelning och de kommer nog säkert tempa lite mer nu också. Så att jag tror Nordström ändå, Göran, vill köra ett bättre tempo, för han vill ge honom en urblåsare nu inför Elitloppshelgen. Så jag tror han kommer köra rätt så friskt. Som två i andra spår. Nu är de nere och kör i halvspår. Som femte. Ja, som femte rättare sagt då. Nummer 9, Seven Nation Army. Längst fram i varje fall. Sju Önas prins som är väg upp till passeringen för första 1000. Skugga de två, Iceland Falls. Tre Calle Crown. Första varvet öppnas efter 11-1. Ja, det är jämn hård fart. Nordström vill liksom ha honom rejält urblåst här nu inför Elitloppshelgen. Och nu tog Björn Goop utvändigt ledare med tre Calle Crown. Men att utmana utifrån, det ska inte kunna gå, Göran. Andra ytter 9, Seven Nation Army. Tredje ytter för 10, Hell Patrol. Sedan i fjärde ytter nummer 6, E-Type Cash. Näst sist invändigt, nummer 1, Toto Barroso. Sist på innen 4, Is No Good Down. Men det handlar allra mest om sju Önas prins som ser oförskämt fin ut. Ja, verkligen. Jättefin rygg också. Två Iceland Falls. Men att hon ska kunna utmana, det känns ju väldigt, väldigt tufft. Nej, Nordström, han har det här loppet i sin hand som det verkar. Calle Crown som etta i andra spår. Två i andra spår. Nummer 9, Seven Nation Army. Genom den sista kurvan i fin stil. Nummer 7, Önas prins. Längden till godo på tre, Calle Crown. Två i loppet i fjol. Ryck på ledaren två, Iceland Falls. Sedan som fjärde, nummer 9, Seven Nation Army. Inne på upploppet till ledning för sju, Önas prins. Per Nordström sneglar över högeraxeln. Har precis allt under kontroll. Då på gång i tredje spår, 9, Seven Nation Army. Som spurtar vasst och ettrigt. Men inte kan gå i närkamp med sju, Önas prins. Som vinner Copenhagen Cup 2023. Och säger sagolycka.